Hallå, David Batra heter jag. Jag har skrivit en massa böcker med svenska folkets lappar, annonser och sånt. Saker jag har snott helt enkelt. Nu har jag äntligen skrivit en helt egen bok. Nej, jag bara skojar. Det har jag inte orkat göra. Däremot har jag översatt en väldigt rolig amerikansk bok av Beji Novak från amerikanska The Office, kanske ni känner igen honom. Det är boken utan bilder. Det är alltså en barnbok som egentligen skulle kunna vara en bilderbok fast bilderna saknas. Men regeln är att föräldrarna måste läsa allt i hela boken. Det är den roligaste barnbok jag har sett i alla fall. Så den, det är bara att köpa den.